på det formella sättet som Nordic International Schools har gjort sina konsekvenser i att vi har våra regelsystem och så. Egentligen, det följer ju skollagens sätt att tolka vad vi har för rättigheter att utföra disciplinära åtgärder och så. Men att det i grund och botten handlar om att vi vill ha en trygg och fin studiemiljö här på skolan. Och jag tror ju väldigt starkt på att alla elever och barn vill göra rätt. Men ibland behövs vi vuxna omkring dem för att de ska bli hjälpta in i det. Och det är en av våra uppgifter här på skolan, att hjälpa de här barnen till att kunna förstå hur de själva kan förändra sig. Och i det så tror jag på konsekvenssystemet, att man har en tydlighet gentemot barnen, att det är det här vi förväntar oss och att det blir tydliga konsekvenser av det. Att det belönar sig att anstränga sig, att alla elever och barn förstår att om jag anstränger mig och om jag liksom frammanar min grit, som jag tycker är ett väldigt bra ord att ha både som vuxen och barn, men att alla behöver jobba på sin grit, att kunna ha uthållighet och att kämpa på. Det behöver vi alla här i livet, men att vi, både vi vuxna och barn, kan göra det tillsammans här på skolan i en tydlighet, så det tror jag på väldigt starkt, att det bidrar till en trygghet för alla.